Tjena på er, Mattias här. Välkomna till kanalen. Det kommer inte handla om bänken idag, utan det kommer handla om min blomsterpall jag gjorde för några veckor sedan. Jag blev rätt inspirerad på modellen. Men sist så var jag lite hafsig och jag gjorde liksom lite improvisation och så vidare. Tog vad jag hade och sådär. Men nu ska vi planera den lite grann. Och jag har ritat upp den nu då i CAD. I Fusion 360. Och det är den digitala biten idag. Och nästa film blir ju då att genomföra den digitala biten till verklighet. Så ja, som sagt, välkomna, och så tar vi en liten sittning efter filmen. Bra.
Det är lite roligt det här med film, för nu är det ju efter den digitala filmen men ändå före. Jag har ju gjort den digitala delen innan jag gör den här jag gör nu. Jag ska bara klippa ihop det. Hoppas att det var en bra, enkel film på hur man kan använda Fusion. Jag är inte sponsrad överhuvudtaget utav AutoCAD eller någonting. Men jag tycker det är ett fantastiskt program att använda. Jag använder inte den fria versionen eller studentlicensen, utan jag köper ju faktiskt tjänsten varje månad. Använder den hyfsat mycket. Kanske inte riktigt så mycket som jag borde med den kostnaden som är. Hoppas att det var lärorikt, och tack för att ni tittar, och tycker ni det är roligt, prenumerera, gilla och kommentera. Återkommer alltid till det här med att kommentera. Jag gillar kommentarer, försöker läsa kommentarer och svara på bra sätt. Inga syrliga kommentarer tack eller så. Jag försöker väl svara på alla kommentarer naturligtvis. Vänlighet och trevlighet kommer man alltid längst med. Ha en trevlig dag. Hej då!